Está en relación con y of x, elígame a x apetil 2 plus c, harbert x y punta null of fira, ojer x axen y fira null, besem constanterna a oxi. Gan anvenda dom punterna, nerni ser punterna anden dom istelet. So, diskutita. So, i of null, elígame, A multiplicerar med 0 upphöjt till 2 och därmed C. Det skulle lika med 4 där. E är ju 4. Så har vi den här är 0, så har vi C är lika med 4. Då har vi hittat redan. Okej, nästa. Då har vi I av X är lika med AX upphöjt till 2 plus 4 ser vi redan där. Alltså C är 4. Nu ska vi inte använda den här punkten. Så har vi 0 är lika med A multiplicerar med 4 upphöjt till 2 och därmed 4. Så har vi 0 är lika med 16A plus 4. Så tar vi båda ledarna 4. Så får vi 16A är lika med negativ 4. Dividerar vi med 16. Så får vi A är lika med negativ 4 sextondelar. Eller om jag förkortar den med 4 med 4 så får vi att det ska vara en fjärdedel. Negativ en fjärdedel.